Nu ska jag bara stå på helikopter som har. Nej, stör på helikopter nu. Okej, okay, då har jag dött då. Här då. Hopp då, din stige! Hopp! Din stige! Jag har rätt till höger, där nere. Vi hoppar här för det bättre. Kom! Nej! Nej! Henning! Henning! Jag monterar ett experiment. Oh! Nu prövar på något musikparkour-grejer, eller? Ja! Oj, sniper då! Skrämmer på dig! Är du spåna på mig? Ska jag ta mitt eget här till där? God morgon. Mark? Jag går nu. Oh, ja. Gå på taket där nu. Nej, vänster där. Där är röken. Åja, det där var så flygande. Där dör du när Turi kom. Jag är inte bank på kvar att du dör. Där dör jag för att jag också kom här. Ja, det vill jag också ha gjort liksom. Nej, en min törk helikopter är... Kom tillbaka! Ja, men jag tar ju också... objective armor. Det är ju lite... Vi tar det, vi tar det. Ja, jag är support from above. Här har du. Du kan. Korke. Helikopter. Nej, vad fan? Cool, du är. Var du som kom ner nu? Jag sitter på honom. Oj. Då var det alltså den här när vi ska. Är det friendly VTOL? Det är krasch i den här öronen här. Det här uppe var en massa spärr här när du kämpar. Oh wow. Är du okej? Nej. Nej, det är du. Okej, jag går på din. Hur det är nedmark. Ja, men då... NEJ! Åh, det är sniper han. Nej!
Nei, jeg er ikke Marabou! Bli der, Mark. Bli der nå. Ut av combat, Mark. Det betyr at du skal ikke skyte på noe enn jeg ikke vil skyte. Ok. Nice, hvorfor ble du det? Man sitter på noen knas, kommer ut av gangen her. Hvor vi skal danse da? Hvor skyskraper er nede her? Det er det ikke. Der er noe. Der er noe. Jeg roper ut. Hopp ut om 3, 2, 1, no mark. Sniper. Nei, ta Mark. Åh, tok igjen da. Eine? Hva er det for noe tur, Mark? Hva er det for noe? Sorry. Ja, det er det du tror det er, altså. Det var din feil, Mark. Wow. Dette har jeg aldri opplevd. Det var en helt ny opplevelse. Sier du, Mark, vi sa det ikke ble 20 minutter. Det var ingenting å prøve å gå da.